Bergström. Sedan är det Daniel Samuelsson, Simon Johansson, Chris Ådes, precis nedan med spiken. Olle Samuelsson kommer in i kanten av Bergström, går upp ledningen. Men... Och då kan det nog bli så att vi har en möjlighet i alla fall till på dagens första bakutrivna hitseger. En varningsflagga. Bike där bakom andra balsen medlatt, kan inte riktigt köra så fort som man vill där, utan man bakom och avsnatt, står i väldigt och ställer sig på sfären där borta. Då är han nog, bakeri. Och det är Andreas Johansson, men han klarar väl, han slutar hit, så kan väl, Peter Strömberg där, Andreas Johansson som gjorde en klockren start men fastnade lite grann i räcket där. Linor tyvärr stående, så jag ser att Peter Strömberg hjälper. Jag ser att Pontus Robertsson från Lessebo MK har problem längst bak på sin femte plats. Men Samuel Strömberg satsning som ser man lite problem med sig det som leder. Sedan är lite fight inne bakom på alla platser. Det är Marcus Karlsson ifrån Lesbos. Wernersson, men det är även också Palmqvist. Men kommer med Wernersson. Men hon är fortfarande det. Wernersson, hon spelar flipperspel. Och nu står det, ja, de sprider ut sig en hög där borta ser ut som. Se om de kommer igång igen. Wernersson, det är många som slutar i varenda bil på vägen fram. I kanten är det Amanda Boberg som går upp för taket. Jag ser att igen för taket går lite hängberg i rosen. In i mål. Tredjeplatsen blir då till Jennifer Tates. Se om Johanna Gustafsson klarar av att hålla fjärdeplatsen. Nu kommer Häggberg ännu en gång. Nu kommer vi tyngre åkan där. Och in i kanten. Kommer precis Häggberg. Men då är hon inne i kanten där. Gör hon ett misstag ändå. Felicia Häggberg blir stående. Och halkar ner till en femteplats. Sundström. Som gör en bra start. Sedan är det Robin Nilsson som går upp på andra platsen. Det är kommer i alla fall. Men får en väldigt rätta kast. Hörnqvist är nere på en sjätte. Jesper Sundström då. Loss nu då. Bästa starten är Fredrik Karlsson. Men det är samma. Denna Ken Block inspirerade på 42 tyckte jag mig var. Går upp i ledningen och då är det ju bana över Klagaretalen. Vi har en bil som lägger sig vid sidan. Eller på sidan, inte vid sidan utan lägger sig på sidan där borta. Ser inte riktigt vem det är. Kan det vara Ossian Eriksson tror? Ja, det ser ut att vara Ossian Eriksson. Åström försöker på ytterkanten nu. Det är 324, Jenny Lindell ifrån SM på Ring och Kastera med Ljusen på den andra platsen. Det är de som ligger där och backar kryssarna för att det inte satt någon i publiken precis när den lervällingen kom. Nu är det inte vit snö där utan nu är det verkligen lervälling som heter Nuga. Går ut på sista varvet. Tajtar ihop sig fram i ledningen. Varande då?
fall håller innerspåret där. Ja, Bilfält nyper tillbaka. Holmberg tar sig förbi precis. Upp på en andra plats. Fällström försöker byta kanter. Bilfält hoppar upp och touchar då. Fina högtalare, ja. Ja, då blir det nog lite sämre ljud här, tror jag. Upp på en andra plats. Fällström försöker byta kanter. Bifeln hoppar upp och så touchar då. Fina högtalare, ja. Bra start av 422 Hampus Milton. Sedan. Daniel Blomqvist som gjorde en övertygande hitseger i den första omgången är just nu bara nere på en fjärde plats. Kan väl jobba upp sig till en tredje plats nu i alla fall när han kommer emot dyngrakan där borta. I ledningen så är det 429 Rasmus Stenberg ifrån MK Ramunder. Följt då utav Hampus Milton ifrån hemmaklubben. Jimmy Svedberg gör en kanonomkörning, tar sig förbi. Vi har också en svart flagga på bil nummer 24. Svart flagga till bil nummer 24. Jimmy Svedberg är upp på en tredje plats när han passerar Johan Karlsson där borta. Två möjligheter och vi kommer att attackera Jimmy Svedberg på Mattias Andersson. Andersson är ute på kommandanten. Kommer på in i kanten. Startrakan då, men då är det så att det går sönder i framvagnen på Mattias Andersson. Det är Mattsson som går upp till ledningen. Nej, ah, det gjorde han inte. Då kommer han på insidan istället. Då passar han i vallen. David Mattsson då, som hade kört ihop 12 poäng. Ja, nu är han där uppe och bara väntar på tillfälle. För Marcus Karlsson ska göra något misstag, då kommer han nypa förbi direkt. Sedan har vi en skolpoäng till Andreas Ståhle. Fyra, Jon Fransén. Ja, Fransén är den som får ta ner. Fransén, kommer han på en skicklig rökare där borta. Pontus Björk, Fransén håller i. Klara väl att hålla ledningen, men flyter ut jättelångt. Nu kommer Björken tillbaka. Ja, så har vi en bil som ställer sig på tvären där också. Det är Rasmus Flerén som blir stående i Sandfållan. Och där hoppar den andra upp på vallen då. Det är Jon Fransén som blir stående på vallen. Och så har vi Pierre Oskarsson i räcket. Och där kommer en bluddrande liten fin Rickard Bergman. Hur lugnt och fint som helst. Och då har vi tre stycken bilar som står. Och vi har en svart flagga på bil nummer 104 i Fransén. Då är det bara Pontus Björk kvar. Och där håller vi den bästa starten i ytterkanten. 327 därefter är alla kvar i Kalmar. Där bakom då så är det Helena Hallberg som är på en tredje position. Och så har vi då med oss också Anneli Sandström på en fjärde. Ja, han börjar onekligen bra. Det är Drömholm som tar ledningen. Eriksson är det väl som följer den på mina svarta tavlen. Vi har också med oss då Adelin Westerling på en tredje plats. Ser Jasmin Tates på fjärde. Erik Johansson sitter fast i Sandfållan i startögonblicket där nere. Fält ifrån Valdemarsvik. Och det är otroligt jämnt och det är väl Westerling, Adelin Westerling som går upp i ledningen. John Svensson ställer sig på tvären. Bästa starten var Hampus Milton, men då blev han... Ja, det är en ruggig start. Svedberg sitter fast i räcket. Mattsson är det som är snabbast iväg. Björk från Södertälje.
Sverige kommer se vinnare av B-finalen. Andra platsen då till Martin Wigren ifrån Valdemarsvik. Tredje platsen ifrån Jönköpingsliga är Jesper Sundström. Plats i B-finalen då. Ja, bästa starten, det är Robert Strömholm. Sedan är det tre bilar, det blir Anton Eriksson med de bilar. Det är Albin Eriksson som gör dagens första rullning. Fram i ledningen då så är det Robert Strömholm som leder före Victoria Björklund. Där bakom då på tredje så är det Daniel Blomqvist från Särskilt. Fjärde platsen så har vi då Andreas Lidin och så Rasmus Stenberg på en femte. Och jag hoppas innerligt inte att det händer någonting med bilen nu för Albin Eriksson som delar med Nicky Eriksson som ska ut i A-finalen för seniorer. Men det är ju med så att det är inte roligt om vi blir av med bil i seniorernas A-final och inte Nicky får möjlighet till att vara med och tävla. Fortfarande då, Robert Strömholm i ledningen för Björklund har ett bra försprång där fram i ledningen. Blomqvist jagar ju också på sin tredje. Andreas Lidin på sin fjärde börjar närma sig nu också. Och då börjar det tajta ihop sig duktigt där fram i ledningen just nu. Björklund är framme och känner lite grann på Strömholm. Albin Eriksson A-fria. Fortfarande då så är det Robert Strömholm, det är Björklund, det är Blomqvist, det är Lidin. Det ligger de som ett tälband fram i ledningen. Nu är det så att nu måste de börja och tänka på vad de ska hitta på. Lidin provar ett ytterspår, vi är tvungna att lägga sig in. Björklund är även så. Då kommer väl Blomqvist på insidan där. Nej, Björklund klarar av att hålla det ändå. Blomqvist, Lidin. Lidin tappar ett par meter på rakan där. Försöker hitta ett annat spår, men de ligger som ett tärvall. Ja, flyter han ut lite grann då, Robert Strömholm kommer tillbaka på innekanten, Blomqvist försöker på insidan utav Björklund, Björklund håller på fan andra platsen. Fortfarande då, Strömholm i ledningen, ja, Björklund vill så gärna stoppa in näsan där, men vågar inte riktigt. Ja, ställer han sig på bredden, gasar han för mycket nu, Strömholm ordnar han upp detta, Blomqvist kommer, Björklund ställer sig på sidan. Ja, då får han ju en lucka då. Robert Strömholm, Blomqvist har köpt på en andra plats. Då är de ute på näst sista varvet. När de passerar nästa gång så är det bara ett varv kvar. Fortfarande Strömholm, Blomqvist på en andra. Hon flyter ut väldigt nu, Victorias Björklund. Halkar ner till en fjärde plats. Andreas Lidin som går upp på tredje platsen just nu och tar upp jakten på Danne Blomqvist. Ut på sista varvet, fortfarande Robert Strömholm, Danne Blomqvist, Andreas Lidin och Victoria Lindström. Danne Blomqvist kommer närmare, nu kan inte han är uppe i talkurvan där uppe och känner på lite bak skärmarna på. Strömholm håller fortfarande nästan, de går in i dyngrakan här alldeles strax. Blomqvist står där bakom på sin andra, eller att de hittar på någonting om de inte ska ge bort segern till Strömholm. Och där kommer attacken på innerkanten utav Daniel Blomqvist. Blomqvist försöker att pressa sig in på insidan, men Strömholm håller fortfarande ledigen. Strömholm håller fortfarande i allt vad han bara kan. Blomqvist försöker på insidan, men Strömholm håller järngrepp på segern och vinner juniorernas A-final! Robert Strömholm håller med allt vad han kan och vinner juniorernas A-final. Blomqvist 2, Lidin 3, Björklund 4 och Stenberg 5.
Yes, i Lundahl här, och då krokar hon i det, Emelie Strömberg. Det är Emelie Strömberg som gör en kanonstart. Sandra Mansikala just nu som trea, Jesse Lundahl som fyra, men då krokar hon ihop med Louise Palmqvist, halkar ner till en femte. Sofia Lodo på en sjätte plats, men Emelie Strömberg gör ju detta fantastiskt bra. De första varvet och håller då dem bakom sig. Boberg där bakom då, se vad hon kan hitta på. Jaga i fatt möjligtvis Emelie Strömberg där fram i ledningen. Strömberg då som antagligen har varma däck ifrån B-finalen, gjorde ju en kanonstart. Palmqvist parkerade Sandra Mansikala. Tredje plats då, Louise Palmqvist. Fortfarande då så är det Emelie Strömberg före Amanda Boberg, före Louise Palmqvist på tredje, Sandra Mansikala, Jesse Lundahl. Då är det en bil som vi har tappat någonstans. Det är Sofia Lod som står fast i sandbollan i målkurvan i asfaltsbyggen där uppe. Lugnt och fint så tar de sig förbi. Fortfarande då Strömberg, Boberg, Palmqvist har jagat i kamp. Amanda Boberg. Känslan av att det är Louise Palmqvist som just nu är en av de snabbaste. De försöker klura ut båtan, hur man tar sig via Amanda Boberg. Emelie Strömberg gör också ett misstag, flyttar ut väldigt in i kurvan, in på svingrakan. Ja, det får inte bli många sådana misstag du gör nu, Emelie Strömberg, för då hugger de direkt där bakom. Fortfarande då, Strömberg i ledningen, går in på gulflaggen, får andas lite grann här. Får en bra utgång då emot startrakan, tre varv kvar att köra. Boberg då, jagar på där bakom, tar ett ytterst spår, vi ser om det ska straffa sig. Nej, Palmqvist försöker, han är inte förbi. Boberg får inte rattplatta där bakom sin andra plats, och det tjänar ju Strömberg på den framme. Det blir inte riktigt för Emelie Strömberg. Det tar inte i direkt, utan hon håller och kämpar där framme i ledningen då, Emelie Strömberg. Boberg är fortfarande tvåa, Palmqvist, de vet att det är gul flagg, det är ingen idé att attackera där. Då blir det svart flagg direkt. Två varv kvar att köra. Ska hon klara av och göra bedriften och vinna B-finalen och A-finalen? Och nu får hon en lucka där framme i ledningen, Emelie Strömberg. Den lucka på innerkanten, men det finns ingen plats där att stoppa in näsan. Fortfarande ser det Strömberg före Boberg före Palmqvist. Ja, då gör hon ett litet misstag igen. Strömberg kör väldigt givet i den innerkurvan där borta. Tappar det hon har byggt upp då. Det får inte bli många mer sådana när de går in på sista varvet. Går in på gulflaggen igen då. Strömberg, Boberg, Palmqvist. Fortfarande då, Laxå före en Emelie Strömberg med ett varv kvar att köra. Så får hon en liten lucka när hon går ut på rakan. Det gäller att hon rundar ner sig. Ja, Palmqvist försöker i alla fall, men är nog borta ur segerstriden nu då, Louise Palmqvist. Strömberg lugn och fin i innerkurvan, så ja, nu har hon lärt sig. Nu är det bara att klara av dyngrakan och sen så är det gul flagg. Det ska väl gå detta för Emelie Strömberg. Palmqvist är tillbaka, boxar lite grann på Amanda Boberg. Och här kommer hon då, Laxå före Emelie Strömberg, och tar segern i damernas A-final. Visst är det så? Själaglad är hon i bilen också, det kan man ju gott förstå. Amanda Boberg in på en andra plats, Louise Palmqvist in på tredje. Mansikala in på en fjärde plats. Jesse Lundahl in på en femte. Ja, det är Tobias Svärd som kommer på in i kanten. Han är uppe i ledningen. Men det är Tobias Svärd som är uppe i ledningen före Hansson. Fredrik Björk på en tredje plats. Åström på en fjärde.
Gärde. Och sedan då Dennis Jansson där bakom. Ja, de ger ju vårt bästa startspåret till Sommersfär. Lägger han på innerkanten. Och då är han omöjlig till att pressa sig igenom Sommersfär. Och nu är Hansson där och jagar allt vad han bara kan. Ställer sig lite på tvären då Tobias Hansson och försöker hitta en lucka. Ja då, de är och hugger på han hela tiden. Han får inte åka i fred. Hansson försöker att hitta luckan där. Han åker ruggigt fort nu. Christian Hansson på sin andra plats. Han har gett sig den på att han inte ska få någon enkel resa nu via svärdet fram i ledningen. Björken ligger där bakom och avvaktar just nu på sin tredje plats. Fortfarande då svärden som leder detta. Men Hansson, han visar hela tiden att han vill åka fortare. Försöker att stressa svärd allt vad han bara kan. Går ut på startrakan igen och så är det fortfarande Tobias Svärd. Svärd och men den bilen har ju gått många in också. Vi såg Wernersson kunde inte riktigt nypa in i de finalen. Hansson jobbar nu precis allt han bara kan där mot de andra platsen. Björken har ett par meter upp till Christian Hansson. Åström fortfarande som fyra. Hansson uppe i asfaltsböjen visar ännu en gång för Svärd att han vill åka fortare. Ställer sig lite på tvären, börjar ryka lite vitt om Svärds bil, men det ska inte vara någonting. Tre varv kvar att köra, Björken närmar sig. Hittar ingen plats utan det är fortfarande Tobias Svärd som leder av finalen. Christian Hansson försöker allt vad han kan nu. Pressar han så bara mycket han kan. Björken tappar ett par meter bakom sin tredje plats. Det är fortfarande Tobias Svärd som leder av finalen. Men den är inte avgjord på något vis. Det är fortfarande Hansson. Hansson jobbar, sliter, river sitt hår in i bilen nu för att hitta någon lucka på Tobbe Svärd. Näst sista varvet får de ut på. Och han får ett par meter nu på den raka nå Tobias Svärd. Han kommer in igen. Tobbe med en attack nu på insidan. Han slickar in. Så är det Svärden ifrån den Forion och som leder den där A-finalen. Hansson klättrar på kursen på insidan, utsidan, hemsidan. Han är på alla sidor samtidigt. Svärd tar det i räcket. Då kommer Hansson på insidan och tar sig vi. Tobbe Svärd uppe på andra platsen på Fredgjul. Han kan inte riktigt utnyttja utan det är Christian Hansson i Kongskeppshyllan som leder A-finalen. Tobbe Svärd, kan han komma tillbaka nu? Den är svår med västra bilen. Hansson är och klättrar på in i kursen. Sista varvet som är ute på. Tobias Svärd har inte. Kurvan kommer tillbaka in på innekanten. Håller fortfarande ett bra försprång mot Tobias Svärd. Svärd kan inte riktigt närma sig. Kommer komma på en attack här nu. Vi vet om det alla. Men Christian Hansson håller fortfarande ledningen där fram i A-finalen. Svärd kommer inte närmare. Svärd kommer att få nöja sig med att bli tvåa. Vi ger en stor varm applåd till segraren idag, Christian Hansson. På en andra plats så blir det Tobias Svärd tredje platsen och det är full fight in till mållinjen. Björk dör men han klarar tredje platsen. Åström fyra. Dennis Jansson på en femte plats.